Vi har mycket att lära oss om hur man beter sig på jorden. Det bästa sättet är att hålla våra optiska och akustiska sensorer på helspänn. Ja, då kör vi igång! Vi har fler än 5000 kanaler att skanna av. Så nästa gång du tankar, glöm då inte att tanka Super Mega Premium Bensin! Det där ser ut att göra ont! Inte så mycket som det. Drömmer du inte om att bli smalare, längre, snabbare, starkare? De här blev det. Deras drömmar förvandlades till verklighet. Det kan hända dig också. Med min biokemiska makeover. Åh, en uppgradering. Vad ska de sen hitta på? Tjena, jag heter Prometheus Black och jag kan transformera er. Tvivlar ni på mig? Ja, då tycker jag att ni ska titta på en av mina lyckade organiska uppgraderingar med egna ögon! Ni ser dem varje dag. De städar era hus, undervisar era barn och de tar era jobb. Men ikväll ska människan segra över maskinen i en kamp där alla grepp är tillåtna. I en kamp till det bittra slutet. Vilken minneskrets skadad felprogrammerad bort skulle vilja delta i ett sånt förnedrande spektakel? Den som representerar maskinerna är ingen mindre än Bumblebee! Va? Hej och god kväll, Detroit! Och den som ska representera mänskligheten heter Cyrus, den kolossala Rose! Är det en människa? Det är nog en ny modell. Lycka till och må den bästa vinna! Var inte rädd, lillen. Jag ska ta det lugnt. Underskatta mig inte, maskin. Vem är det som är liten nu då? Nej! Var vänlig, välj tillbehör. Var vänlig, välj. Vill ni ha en servett? Det är därför jag hatar maskiner. Jag visste att vi hade något gemensamt, kommissarie Fanzone. Gillar du lyxlogen? För att inte tala om VIP-parkeringen, den trevliga nackmassagen och en biljett till en gratis organisk uppgradering. Det är väl möjligtvis inte så att ni försöker influera polismyndigheten i Detroit, Mr. Black. Kommissarien, jag är en ödmjuk affärsman. Jag vill endast demonstrera mina produkter på ett lämpligt sätt. Ja, hur går det till? De experimentella steroider som jag har injicerat i hans kropp stimuleras med elektriska impulser. Och som kommissarien kan se är min bioteknik vida överlägsen robotarnas teknologi eftersom de styrs av en mänsklig hjärna. Tänk dig en helt ny polisstyrka med bioförstärkta mänskliga polismän istället för Sandaks hjärnslöa gamla plåtburkar. Ja, du känner mig. Jag har aldrig gillat att skicka ut maskiner för att göra en människas jobb. Det behöver ni inte längre göra om ni väljer min bioteknik istället för Sandaks rostiga robotar. Kom igen, han sopar ju mattan med dig. Du kan mosa honom. Du behöver bara hålla dig gömda. Vilken av dem? Han i mitten eller de två på sidorna? Sikta
på allihop! Stå still nu, Lina! Det där var så snällt! Jag skämtat om din längd när du var liten. Jag sa stå stilla! Jag anser att det här bevisar att min bioteknologi är vida överlägsen. Vad sa du? Slåss! Är du rädd för mig? Ja, typ. Kalla tillbaka din förväxta gorilla! Det är nog tyvärr lättare sagt än gjort. Joker! Nu har du tagit i vatten över huvudet igen, grabben. Varför säger du så? Knip igen, vi har större problem. Vadå? Större än mig? Vad gafflar du om? Dags för stora kanoner! Strösa allt i såren bara! Va? Vad sa jag nu då? Tänk, Prowl. Så där ska en slipsten dras. Aj! Nästa gång använder du huvudet. Hitta finnens svaghet och slå till. Om du kan nå den? Ja, jag hajar. För att jag är kort. Va? Nej, men jag bara skämtar med dig lite grann, lilla vän. Och varför säger du lilla vän? Varför inte bara vän? Vad är det med honom? Han är bara arg för att han inte når upp till vår nivå. Okej, nu gör du med flit. Nu räcker det. Jag ska be borgmästaren att riva kontraktet. Jag anlitar hellre Samdex Rosthögar än en sån här klantskalle, det ska du veta. Du får inte göra det, jag går i konkurs. Det är inte mitt problem, Mr. Black. Vidriga maskiner! Det är inte över än. Det räcker uppenbarligen inte med enbart fysisk styrka för att besegra de här maskinerna. Men genom att kombinera Autobots vätskor med mina steroider. Jag har upptäckt, som man brukar säga, en akilleshäl. Det här kommer att göra att min bioteknik blir vida överlägsen, Samdex-robotar. Det måste vara, Prometheus. Men investerarna är fortfarande arga över den negativa publiciteten efter brottningsmatchen. Jag ska få dem att glömma allt om Colossus Rhodes. Jag behöver bara tid, pengar och en ny mänsklig försökskanin. Inte en chans. Inte ens fängelserna kommer att förse dig med försöksobjekt. Vi vill inte förlora mer. Glöm dina pengar.
Du kan inte göra så! Jag är ledsen, Prometheus. Era dårar! Jag ska allt visa dem att jag är bättre än Sandak och hans rostiga robotar. Även om jag måste ta saken i egna händer. De ska få för det här. Ja, de ska få. Idag presenterar vi den allra senaste modellen av Sandak Systems polisrobot. Den är inte bara större och snabbare. Den har också fått en förbättrad scanner-mjukvara. Då hoppas vi slippa incidenter som till exempel den med kommissariens fru. Så undrar de varför jag hatar maskiner. Hoppsan, det där fick inte hända. Jag ber om ursäkt. Du kan ju ringa när du har fixat buggarna, hörru. Ni får hälsa frugan, kommissarien. Hur kunde det här hända? Det måste vara sabotage. Det här är den starkaste syra jag någonsin sett. Den kan till och med smälta en autobotlegering. Jag vill köra några fler tester. Det tar nog bara ett par timmar. Så länge? Hans koncentrationsförmåga är också kort. Jag hörde det där. Stubinen verkar också vara kort. Oj, ninjakillarna, de har humor då. Humor är starka sida. Jaha, ska inte du vara stor och tystlåten? Med betoning på tyst. Sluta tjafsa. Vi måste varna min pappa. Han kanske är i fara. Transformera och utgå. Isaac Sandak. Under vilket namn har ni bokat tid? Jag heter Meltdown. Han är trevlig dag. Nej, nu är det något som trasslar igen. Pappa! Missade det i morse, var inget tekniskt fel. Det var sabotage. Sabotage? Vem skulle vilja... Isaac Sandak! Vi måste prata! Sista in i en rostig axel! Vänta! Oj! Vad sjutton var det där? Ett kraftfält! Om tornet attackeras aktiveras försvarsläge! Vilken idiotisk grej! Om din pappa är i fara, hur ska vi då kunna ta oss in här? Den saken sköter jag! Skulle inte tro det! Ja.
Min boss har förstärkt min svaga punkt. Balken, du och jag leder uppmärksamheten. Nu är det dags för helg. Sorry, försök att stänga av autoförsvarssystemet. Prowl och Bumblebee hjälper din pappa. Balken, rör på din stora plåtlåda. Jag kan inte, jag sitter fast här. Jag kan inte göra öppningen större än så här. Du måste fortsätta på egen hand, Bumblebee. Åh, tur för mig. Jag är helt syra på Bayern. Men det krävs mer för att stoppa en sån som mig. För fart uppåt! Varför gör du så här, Prometheus? Därför att du är en bedragare. Jag är smartare, snyggare och mer välutbildad än du. Ändå blir allt du rör vid guld, medan allt jag rör vid blir. Se på mig, jag är ett missfoster. Men jag vägrar att besegra som en flinande galning som lever på turen. Det är nog här man styr kraftfältet. Antingen blir jag större, eller så blir den här grejen mindre och mindre. Sorry, sluta! Du gör ju fältet starkare! Är du redo att ta emot smärtan? Han tänkte smälta ner mig. Hallå där! Akta lacken! Du ska inte fly från mig, maskin! Om det här handlar om brottningsmatchen så har jag slutat med sånt. Ta på dig lacken! Nu ska du åka av! Det funkar inte. Testa en annan dataport. Nu är vi framme. Pappa, du har klarat dig. Inte länge till. Låt dem vara! Så du tänkte hjälpa honom? Ja, då så. Vi har provat allt. Vad krävs för att besegra den där typen? Mer än du anar, konservburk. Klockan! Slå på den igen! Frekvensen verkar störa hans teknoorganiska kretsar. Det är så enkelt att få ner er på knä. Jag ska smälta ner er till flytande slagg. Nej! Ah! Bumblebee! Nu är det er tur. Skulle inte tro det! Sådär. Klockrent.
Du kanske inte läste PM:et om kylan som smälter ner precis allting. Dårar, inget kan stoppa mig. Nå, hur ska vi stoppa dem? Just det, vi kan testa det som stoppade oss. Sorry, sätt på försvarssystemet. Okej. Du kan inte smälta ner det du inte kan röra. Låt honom friteras i sin egen olja. Duktig ponke, Bulkhead. Du hade lika gärna kunnat måla en pricktala på din feta bröstplåt. Jag måste erkänna att för att vara så liten så har du gott om energi. Ni visade stort mod när ni offrade er för Bulkhead. Jag är ledsen att jag drev med dig, Bumblebee. Jag skojar ju bara lite. Lite? Sa du lite? Nej, jag menar... Jo, men jag menar inte... Jag må vara liten, men jag är tuff. Och jag är mycket snabbare än ditt gamla chassi. Jag är mycket bättre än ni tror. Han kommer inte bli lätt att stå ut med nu, eller hur? Du har rätt. Det blir tungt. Jag kan göra så här. Och sen kan jag göra så här. Contest. What's going on over there? Hey, who wants tacos? Kaboom!